God morgon, idag är det den 12 december och klockan är 10:50 och jag har varit vaken ungefär en halvtimme och Angelica ligger fortfarande och sover, så jag tänkte jag ska väcka henne snart. Men idag tänkte jag i alla fall vlogga, för det är några av mina mest tittade videos och jag generellt älskar att vlogga, så jag tänkte att jag skulle vlogga och så att ni får hänga med idag på lite aktiviteter som vi ska göra. Vi ska till dagis och kolla på Angelicas systerson som har något lussefirande på dagis. Och sen vet jag inte mer egentligen. Det är väl det som händer. Men nu ska jag tvätta mitt ansikte. Är du pigg? Inte jätteverkligt. Jag förstår det när du inte fått sova i någonting. Nej, det är inte många timmar. Fy. Du kanske ska förklara varför jag har ont nu. Ja, det var ont för att du har opererat knät. Mm. Eller jag hade kunnat säga det själv också. Mm, hade du. Sådär, nu har jag sminkat mig och jag ska ta och packa lite, för vi ska snart dra oss till H&M och kolla på jacka till Angelica. Och så ska vi sen till dagis och avslutning, så att packa. Jag tänkte jag kunde visa vad jag har på mig idag. Det är en tröja som ser ut så här ifrån JC. En tight kjol bara från Åhléns. Ett par leggings från Maxi. Och ett par skor från Feet First. Och över det ska jag ska visa jackan. Och så här ser jackan ut. Den är från Ullared, som ni säkert vet om ni såg min Ullareds haul. Så här ser jag ut idag. Nu drar vi. Alltså hur fint väder. Så nu har vi precis varit på Biltema och vi köpte bara vindruttorkare som vi håller på och byter här. Så jag filmar ingenting där inne. Men sen ska vi till, vi ska bara byta de här och sen ska vi till H&M. Och sen priset på dem också. Och korten var ju armarna. Ja, det var den faktiskt. Vill du ha en kort jacka då? Jag vet inte. Ska du prova lite ratchet kläder? Lite, väldigt, väldigt lite. Vi får kolla både 33 och 32. Den var jätteful. Var den ful? Nej, menar jag. Den var jättefin. Köp den jättegärna. Synd att den inte finns i storlek. Tråkigt. Mm-hmm. Med helt svarta kläder och klacka. Jo, den var lite cool faktiskt. Mm-hmm. Jag erkänner. Sara Larsson hade haft den. Men då så. Då. Power! Då ska man ha den. Jag får inte fram armarna. Nej, vad synd. Den var skitsnygg. Den var asnygg annars ju. Jag får gå så här hela tiden. Jag kan inte klappa hela. Mm.
standard mig när jag ska gå med och hoppa. Att jag kollar mycket mer än vad Angelica gör. Nyårsoutfiten. Glittriga vann. Fancy. Vill du se dig själv i viewfinden? Ja, det var lite coolt, eller? Ja, jag tyckte om den. Tyckte du det? Ska jag våga? Det är ju... Jag tycker det är coolt. Mm. Annorlunda. Det är nice, jag gillar det. Ska jag köpa den? Gör det. Vad har du för storlek på det? Det vet jag inte. Nöjd med dina köp? Ja, väldigt nöjd faktiskt. En jacka, vantar, visar dem i skinn. Och... Inte äkta skinn. Nej, fake imitation. Och en hatt. Så jävla nice. Jag blev fett nöjd. Fashionista. Det var ju vantar och jackan som jag behövde och hatten kom med. Den kom med i outfiten. Ja. Det är sånt som händer. Så vi var inne på UVX också här på Backaplan och köpte varsin piercing till våra näsar. Näsor. Till våra näsar. Så vi tänkte ta och sätta i dem nu. Två ringar blev det. Jag har inte haft ring och jag har ändå haft min lilla näspiercing i typ 7 år. Och jag har min läkepiercing som jag byter ut nu. Så yes. Sanna slarvar bort en ring. Kula. Kula var det. Ja. Just det. Ni får se snart. Vi satt i våra ringar. Kom närmare. Mm. Nu är vi lesbos på riktigt. Var vi inte det innan? Vad ovant det känns. Man känner ju av den liksom. Men nu har du ingen sån grej på piercing som sticker ur näsan hela tiden? Nej, precis. Det blir skitbra. Det blir skitsnygg. Nu rullar vi mot förskola som det heter. För mig heter det dagis. Men vi ska ju kolla på ett lussefirande. Jag sa avslut förut men... Ja, ett lussefirande. Så det är det som händer nu. Akta så du inte får parkeringsböter. Här får man inte stå. För att jag är så jävla snabb eller? Ja, precis. Men vi har ju barnstol och... Där har du pappen. Ja, hon kan väl lyfta henne bara, hon ska in i andra bilar. Barnstolen. Ja, kolla, så har Isabel. Ja, eller ja. Vem är det, Gustav? Vem är det? Tomten! Kommer han med paket, tror du? Jag ser inte hans ögon! Nu är du sån! Nu är du den mamman! Åh, vad fick du av tomten? Men vad fin! Ja, det är så kul det. Oj, vad du vill äta. Ja, det är så kul. Vad ska det är nu? Gustav, vi sitter och hålar. Satan, vad kallt det där var på fötterna. Men nu har vi lämnat dagiset och ska åka hem till Angelicas syster Hanna och käka lite pannkakor och så. Så vi ses snart. Jag tror du har handsken på fel hand också. Kolla, tummen är där. Tokigt. Nu är du svart i ansiktet också. Ser du dig själv? Ser du där? Ja. Vem är det?
Ja! Det är du! När vi var inne på krogen så la jag den bak i byxan. Och så satte jag mig på toa och så kissade jag på den. Men så var jag så full så jag bara tog med den i väskan. Och la den i handbaden och tog med den i väskan. Har du sköljt av den i den här? Ja, och sen fäckte jag den och så sydde jag på den. Flyga, flyga! Så länge man sköljt av den i den här. Vad trångt det var här. Nej! Det är mina! Skiv äter du? Det tar jag dig polis! Gustav, skrik inte. Inte skrikas. Jag ska köra på bordet. Så va? Nej, du körde efter. Och när jag egentligen... Var det gott, Gustav? Då blev du skitsur. Ja. Nu var jag, man kör säkert långsamt. Men nu, jag ringde till Sabell. Jag fick köra in i vägkanten. Jag fick köra in i vägkanten. Ser du nu själv? Ja, men kan vi fälla ner den så gör vi en film. Jag kommer inte sova. Ska vi fälla ner den? Börjar du bli lite trött nu, Sanna? Jag är jättemann. Nanny. Jag är nanny. Har du, det har varit mycket idag? Mycket ljud och så. Väldigt. Och rörelse. Nästa låten är var nu då? Oj, vad jag var glansig. Så, nu sitter vi i bilköer här på väg hem. Och jag är så trött. Jag vet inte ens vad jag ska säga nu. Så när man måste hänga med barn. Ja, blir så trött. Ja, vi rullar hemåt i alla fall. Sometimes I feel like just doing nothing at all. Det är ingen fara. Mysigt. Alltså jag blir så trött efter en dag med massa aktiviteter och sånt. Och jag tror det har mycket med min ADHD att göra, att det blir så mycket för hjärnan och så mycket för mig att ta in. Att jag blir helt slut och jag känner, klockan är typ 8 nu. Och jag känner att jag hade stendäckat och jag la mig ner nu. Och jag menar, vi har inte gjort så mycket. Vi har egentligen bara typ kollat på det här lussefirandet en timme utomhus. Och sen ätit pannkakor och sådär. Så att egentligen borde jag inte vara så här trött. Men jag känner att det blir så mycket för huvudet. Att jag satt typ där hemma hos dem vid 6 och typ somnade nästan. Så det är så skönt att vara hemma och jag tänker att vi ska lägga oss i hyfsad tid för ska ändå upp imorgon och på terapi och sådär. Och sen är det ju så att de på flaken måste sköta sig. Missköta de sig det minsta så får de kliva av och sen är det slut på för oss. Fjärde solen. Så jag tänkte bara ta och avsluta vloggen här, för klockan är nu lite över 9 och vi tänkte faktiskt ta och lägga oss nu redan, för vi är skittrötta, eller jag är om inte annat. Men jag hoppas verkligen ni tyckte om den här videon. Ifall ni gjorde det, glöm inte att trycka tumme upp och prenumerera på min kanal så ni inte missar några framtida videos. Ha det så bra, puss, kram!